Det vi ser här är en förenklad bild av växtcellen och alla dess organeller. Så här ser det ut på riktigt under mikroskop. Det vi ska titta på först är ribosomerna. De fungerar som växtcellens proteinproducenter. Denna bild visar hur en ribosom ser ut med sin stora och lilla enhet, mRNA och polypeptidkedjan. Följande tre bilder visar hur proteinsyntesen fungerar. Det första steget som visas här går ut på att ett tRNA som kommer in i den stora enheten, även kallad 50S, med en motsvarande aminosyra bunden till varje bastriplett, kommer in i aminosyrebindningsplatsen, det högra utrymmet, samtidigt som att den tidigare bastriplett befinner sig i peptidbindningsplatsen, det mittersta utrymmet. Som synes på bilden kontrollerar mRNA som går in i den lilla enheten, även kallad 30S, vilka bastripletter som kommer in och i vilken ordning. Detta steg heter avkodning. Nästa steg heter peptidbindningsformation och går ut på att de två bastripletterna av tRNA som befinner sig i ribosomen förflyttas från en plats till nästkommande. Den tidigare bastripletten markerad med 3 förflyttas till utgångsplatsen i väntan på att lämna ribosomen och den senare bastripletten markerad med 4 flyttas till peptidbindningsplatsen där dess aminosyra binds till polypeptidkedjan, därav stegets namn. Den stora enheten rör sig inför nästa steg. Det tredje och sista steget heter förflyttning och går ut på att den bastriplett som fanns i utgångsplatsen knuffas ut ur ribosomen. Efter detta sker processen på nytt. En ny bastriplett med en aminosyra kommer in i aminosyrebindningsplatsen och så vidare. Nu ska vi titta på det sträva och det släta endoplasmatiska nätverket. Det sitter ribosomer på utsidan av det sträva endoplasmatiska nätverket, vilket ger namnet det sträva. Och dessa ribosomers polypeptidkedjor förs in i det sträva ER, som sedan sprids vidare i cellen, till lysosomer, Golgi-apparaten eller till cellens egna yttre membran, eller skickas ut från cellen. Det släta endoplasmatiska nätverket ser väldigt likt ut i sträva men saknar ribosomer. Dess uppgift är att producera och bryta ner lipider, alltså fetter, och fosfolipider som är ämnade för cellmembranet samt att transportera ämnen i cellen. Nästa organell vi ska titta närmare på består av nukleoplasma, en nukleol, ett kärnmembran och kärnporer. Denna organell heter cellkärna. Denna bild visar hur cellkärnan är uppbyggd fast med fler detaljer och visar nukleolen, nukleoplasman, kromatinet, några fler ribosomer, kärnmembranet och kärnporer. Nukleolen har antagligen funktion i RNA-syntes och i ribosombildning. Den har troligtvis andra funktioner också. Nukleoplasman är för cellkärnan så gott som vad cytoplasman är för cellen. Det är allt inom det inre membranet och nukleolen flyter i nukleosolen, vätskedelen av nukleoplasman. Ämnen som nukleotider och enzymer är lösta i nukleosolen. Kromatin är ett komplex av DNA och proteiner, främst histoner. En majoritet av cellens DNA finns i kromatin, dels för att det är mer platseffektivt, dels för att hur hoppackat DNA är styr vilka gener som används vid proteintillverkning. EU-kromatin är lösare packat och är därför mer lättanvänt när mRNA ska skapas. Kärnmembranet har som funktion att åtskilja cellkärnans innanmäte från cytoplasman så att makromolekyler inte kan ta sig ut ur cellkärnan. Det består av ett inre och yttre membran, varav det yttre är i förbindelse med det sträva endoplasmatiska nätverket. Kärnporer är portar genom kärnmembranet som släpper vattenlösliga proteiner genom membranet. Detta möjliggör uttransport av bland annat RNA och intag av proteiner, kolhydrater med mera. Det är uppbyggt av över 465 proteiner styck och denna bild visar kärnporernas struktur. Nu ska vi titta närmare på cellväggen som huvudsakligen består av cellulosa men även andra ämnen. Cellväggen i yngre växtceller består endast av det primära lagret, ett tunt, flexibelt och töjbart lager,
Medan i fullvuxna växtceller finns ett sekundärt lager under det primära som består av cellulosa, andra polysaccharider där bland xylan, lignin och glykoprotein. När cellen har vuxit färdigt börjar det sekundära lagret skapas. Cellväggens funktion är skydd för den enskilda cellen och strukturell styrka för växten. Som synes på bilden sitter plasmamembranet innerst. Den heter även cellmembran. Följande organeller är cellmembranet som har rollen att skydda cellens inre likt vår hud och kontrollera vad som släpps in eller ut. Denna bild visar vad cellmembranet innehåller. Själva membranet består då främst av fosfolipider och kolesterol som bildar en slags halvflytande mosaik. Det globulära protein som synes som röda klumpar på bilden i cellmembranet har några olika funktioner, nämligen som proteinpumpar vid aktiv transport och kanaler vid passiv transport, hjälp för att hålla ihop celler temporärt eller ihållande, bidragande faktor till enzymatisk aktivitet och som hormonbildande område. Denna organell heter plasmodesmata. Det är en cytoplasmatisk kanal mellan två olika celler så att ämnen i cytoplasman kan färdas mellan dem. Denna bild illustrerar på ett förenklat sätt hur en plasmodesmata ser ut. Cytoplasman, som jag nyss nämnde, består av cytosol, en geléaktig vattenlösning rik på organiska föreningar, däribland enzymer och andra proteiner, samt oorganiska joner, samt alla organeller mellan cellmembranet och cellkärnan. I cytoplasman sker bland annat glykolys och proteinsyntes. Vesikeln har flera användningsområden och namn. Jag kommer nu berätta om två av dem, transportvesikeln och den sekreterande vesikeln. Jag anser det vara väldigt besläktade med varandra, ty den enda skillnaden är att transportvesikeln transporterar ämnen i cellen, medan den sekreterande vesikeln utsöndrar ämnen från cellen. Liksom en del av cellmembranet består vesiklarna av fosfolipider som bildar ett ihåligt klot, och i mitten kan det förflytta små ämnen. Denna bild visar dels hur dessa vesiklar ser ut, dels hur en utsöndring ur cellen går till, där den raka raden med fosfolipider är cellväggen. Denna organell är Golgi-apparaten, som heter så på grund av att upptäckaren heter Camillo Golgi. Golgi-apparaten sorterar de proteiner som ribosomerna har tillverkat, bearbetar dem om nödvändigt och skickar iväg dem igen till lysosomer, cellmembran eller för sekretion. Här visas dels hur Golgi-apparaten ser ut, förenklat förstås, dels vad som pågår i den. Golgin, som den också kallas, består av membran som formar halvmåneformade hålrum, här kallade reservoarer, där den lagrar och bearbetar proteinerna. Som synes används transportvesiklar för att föra proteinen till och från Golgin. Organellen peroxisoms syfte är lite av ett mysterium. Dess funktion är dels oxidation, till exempel av fettsyror och metanol, dels som deltagare i synteser av kolesterol, aminosyror och lipider. De flesta av dessa reaktioner kan dock ske i andra organeller i cellen. Man misstänker att den har varit cellens centrala organell för oxidation, men att mitokondrien tog över senare. Här visas hur peroxisomen är uppbyggd. Som synes är den väldigt lik transportvesikeln, fast den är större, har högre koncentrationer av enzymer och en kristallkärna. En annan vesikelliknande organell är lysosomen. Den är också väldigt lik peroxisomen i uppbyggnad, men inte i funktion. Den är även klassad som vesikel. Lysosomen står istället för nedbrytningen av makromolekyler, till exempel skadeorganeller, till monomerer, makromolekylernas beståndsdelar. Som synes består lysosomen av i grund och botten samma sak som peroxisomen, ett skal av lipider med många enzymer inuti. Skillnaderna är att lysosomen inte har någon form av kärna alls, samt att lysosomen håller ett lägre pH inuti sig, cirka 5, jämfört med resten av cellen, cirka 7. Lysosomens enzym är anpassade för det lägre pH, vilket gör att det blir denaturerade, det slutar fungera nästan helt om det kommer ut i cellen.
Detta är en väldigt bra säkerhetsspärr, ty annars skulle cellen troligtvis brytas ner av enzymerna om det kom ut ur lysosomen. Följande organell heter vakuol, eller ibland cellsaftrum, och dess funktion i växtcellen är struktur, en form av skelett, när cellen har tillräckligt med vatten, som vattenreserv när cellen behöver vatten och förvaring av näring av olika slag, främst salter av jonerna natrium, kalcium, magnesium, klor, nitrat och fosfat. Men den kan även innehålla tannin, ett ämne som gör växten illasmakande och svårnedbruten. Den har annars samma funktioner som lysosomen. Det är trycket i vakuolen som kontrollerar hur mycket stadga den kan ge, så vid lägre tryck förlorar cellen delvis sin strukturella styrka och växten börjar sloka. Det lägre trycket kommer från att cellen har vätskebrist, så det är därför växter som behöver vattnas börjar sloka. Här är en kraftigt förenklad bild av vakuolen med sitt höjliga kalla tonoplast och sitt innehåll. Tonoplasten kan bli 90% större än sin vanliga storlek, vilket man tror är möjligt för att den innehåller linolsyra och linolensyra. Annars består tonoplasten liksom andra membran av lipider och proteiner. Tonoplasten har också jonkanaler för att kunna hålla ett lägre pH i innanmätet. Den organell nämnde jag kort när jag berättade om peroxisom. Den heter mitokondrie och har ett viktigt syfte. Framställning av adenosintrifosfat, förkortat ATP, genom aerob metabolism. Eftersom ATP är den huvudsakliga energibäraren i celler så behövs den för att många processer ska fungera. Däribland aktiv transport in i cellen genom pumpar. Mitokondrien är cirka en mikrometer i diameter och består av två membran, det yttre och inre. Det inre membranet är veckat för att maximera ytan där de kemiska reaktionerna sker. Dessa veck heter cristae. Inom det inre membranet finns matrix. Mellan membranen finns intermembranområdet. I matrix finns mtDNA, mitokondriellt DNA, och mitokondriella ribosomer som med hjälp av tRNA inuti mitokondrien skapar proteiner för DNA-replikation. Mitokondrien kan dock endast tillverka cirka 13 stycken. Resten får cellen stå för. Sist så har vi nog den viktigaste organellen av dem alla, förutom kärnan, kloroplasten. Dess funktion är att utföra fotosyntes, processen när koldioxid och vatten med hjälp av solenergi byggs om till glukos, C6H12O6 och syrgas. Kloroplasten består av det yttre membranet, det inre membranet, tylakoider som i sin tur består av tylakoidmembran och sköter ljusreaktionen, samt stroma, en vätska mellan det inre membranet och tylakoiderna där Calvincykeln, även kallad koldioxidfixeringen, sker. Här synes de båda reaktionerna jag nyss nämnde. Varför heter dessa reaktioner just detta? Jo, för att ljusreaktionen behöver solenergi, ljus, för att fungera. Och den som hittade Calvincykeln hette Melvin Calvin. Den vi ska se på först är ljusreaktionen. Ljusreaktionen består av tre centrala delar. Fotosystem 2, förkortat FS2. Fotosystem 1, förkortat FS1. Och ATP-syntas. FS2 sköter framställningen av syrgas från vatten med hjälp av en plastokinon som förkortas Q från det engelska ordet kinon och ett internt mangankomplex som reduceras för att ge bort elektroner till vattenmolekyler så att de delar på sig. FS1 sköter framställningen av NADPH, en energibärare, med hjälp av vätejoner utifrån och ferredoxin, ett protein med fyra järnjoner i. Trots att FS1 sker efter FS2 i reaktionsvägen så heter den FS1. Det är helt enkelt för att den hittades innan FS2. ATP-syntas gör ADP till ATP. Slutprodukterna som kommer ur ljusreaktionen är då syrgas som lämnar cellen och växten samt NADPH och ATP som används i Calvincykeln. Följande bilder är inte viktiga att kunna, men kan vara roliga att se. Så här ser FS2 ut. Och så här ser FS1 ut. Sist men inte minst har vi Calvincykeln, eller koldioxidfixeringen.
Den fungerar som så att koldioxid tas upp från luften och med hjälp av enzymet Rubisco binds till en molekyl ribulos 1,5-bisfosfat som skapar ett instabilt komplex som faller sönder till 2,3-fosfoglycerat. Med hjälp av ATP och ett enzym görs dessa om till 2,1,3-bisfosfoglycerat. Sedan med hjälp av NADPH till 2 glyceraldehydfosfat. Bara cirka en sjättedel av alla som skapas lämnar kalvincykeln. Antingen som glukos ut ur kloroplasten eller som stärkelse i kloroplasten. Med andra ord så för var tredje koldioxidmolekyl som går in i cykeln så lämnar en glyceraldehyd. Resten återbildas till ribulos 1,5-bisfosfat och sedan påbörjar cykeln på nytt. Nu kan du förhoppningsvis hur det mesta i växtcellen går till och ser ut. Tills vidare!